Hej och varmt välkommen tillbaka. Mitt namn är fortfarande Maria Karlsson Ossipå och jag är fortfarande Life Science Analytiker här på Erik Penser Bank. Och nästa bolag som kommer få presentera det är Mods Therapeutics och vi har på plats vd John Öd. Varsågod, välkommen. Tack så mycket Maria, tack till alla. Tack för att du fick komma. Då tänkte jag skulle prata lite om Modus och vad vi har gjort det här senaste året fram till nu. Och det har varit ganska viktig verksamhet och stora saker som vi tycker har hänt. Så därför kommer presentationen att vara lite uppdaterad från senast jag var här och pratade. Vi är ju alltså då listade på Nasdaq First North Growth Market. Och vi utvecklar sevuparin. Och här är då en del av fokuset idag med en vidgning inom vårt indikationsområde. Så att vi tittar på sevuparin både mot systemisk inflammationsrelaterade sjukdomar som sepsis och till exempel svår malaria. Men vi har också då nu adderat, tack vare ny forskning, ett indikationsområde som innebär en speciell, gentemot en speciell sorts anemi som finns speciellt då vid kronisk inflammation. Och en av de sjukdomar som har det här i störst utsträckning är kronisk njursjukdom. Sevuparin är en unik heparinoid som vi har patenterat och som är unik därför att den har alla potentiella biologiska fördelar och effekter som en heparin kan ha utöver att vara antikoagulation. För antikoagulationen har vi då gjort oss i stort sett av med, vilket gör att man kan dosera den här molekylen mycket högre för att söka behandlingar gentemot andra sjukdomar där heparinoider skulle kunna vara värdefulla. I akut inflammation, i systemisk inflammation, så har vi sett att sevuparin kan skydda insidan av blodkärlen genom ett antal effekter som framförallt påverkar endotelet och alltså insidan på blodkärlen och de vita blodkropparna. Och sen har vi också nu sett då att sevuparin även kan påverka och sänka en väldigt viktigt järnbindande eller järnrelaterat hormon som heter hepcidin. Och det hormonet är ju då viktigt för den här nya indikationen som vi har lagt till. Vi har nyligen, det här gångna året, så har det kommit en hel del då intressant ny data. Vi har bland annat tagit ut topline data på vår LPS-studie som då är ett sätt att titta på, kliniskt titta på effekterna av sevuparin vid systeminflammation, akuta systeminflammationer som till exempel sepsis eller endotoxemi. Och dessutom då relaterat till den här nya anemiindikationen så kom vi nyligen ut med data som visar på hur konsekvent sevuparin kan sänka det här hormonet hepcidin från celler till människa. Och vi presenterade det då nyligen på EHA som är en stor hematologikonferens som gick i Frankfurt senast. Så här ser vårt core team ut. Det består av en liten men erfaren styrelse med Viktor Drvorta som är vd för KD, Karolinska Development i spetsen. Det är jag själv och min mycket erfarna CFO, Claes Lindblad. Och med oss har vi ett team som arbetar och som har arbetat med bolaget såsom fristående konsulter ända sedan 2011, många utav dem. Och det är det här teamet som då bidrar med väldigt stor kunnande om vår substans och om vår utveckling. Sevuparin då, om vi tittar på det lite mer i detalj, så kan man ju då se att vi utgår från heparin och med en väldigt riktad och genomtänkt förändring på de här tre grupperna som är röda i mitten, så förändrar man de här fem sockermolekylerna som är just det motivet som ger blodförtunning med heparin till sevuparin. Och då får man den här förändringen där blodförtunningen i stort sett försvinner, men samtidigt så behåller man alla de effekter som sevuparin har eller som hepariner och heparanliknande molekyler har i vår biologi. Och det här är ju då patentskyddat
Och vi har dessutom då nyligen, i och med våra nya indikationer, kunnat komma in med skicka in nya patent som om de blir godkända kommer ha en verkanslängd på upp till 2041 utöver det som står här. Det finns ytterligare fördelar. Sevuparin har redan en välkänd säkerhetsprofil i människa. Och med välkänd så menar vi att vi har ett antal monitorerbara effekter som är de som så att säga begränsar doseringen. Vi har en residual APTT-effekt, det är så att säga ett spår på koagulationssidan. Och sen även klasseffekter som brukar höra till hepariner, bland annat måttliga levereffekter och HIT som är en speciell reaktion som är väldigt sällsynt. Allt det här är välkänt och överlag kan man säga att vi har hittills haft en utmärkt tolerabilitetsprofil i människan. Och det här är ju en styrka därför att det gör att när vi går vidare, när vi identifierar indikationer framåt, så har vi en väldigt kort sträcka innan vi kommer in i patienter. Det vill säga vi kan gå från starkt koncept i prekliniska studier tack vare att vi då har en sån välkänd säkerhetsprofil i människa från tidigare studier, så kan vi ganska snabbt komma in i patientpopulationer. Och det ger oss ju fördelar när det gäller att utveckla mot marknaden i form av hur fort det kan gå. Och jag var inne på det tidigare. Vad är det då för effekter som hepariner egentligen har? Vilka facetter som jag försöker beskriva här har de i vår biologi som kan vara relevant för sjukdomar utöver blodförtunning? Och förutsatt att man gör sig av med blodförtunningen som effekt så kan man alltså se att heparaner används i kroppen på många olika områden som kan vara relevanta för sjukdom. Och om vi då tittar på de här områdena så finns det flera här som är i aktion inom de indikationerna som vi utvecklar mot. Till exempel då cytokin och cellsignalering. Det är relevant både för de effekter vi ser i systeminflammation och i anemi. Och det finns och även de här områdena som handlar om att proteiner kan gå ifrån ett aktivt till ett inaktivt tillstånd och vice versa. Och att enzymer kan fungera mer eller mindre bra. Alla de här delarna är sådana som är välkända för heparaner i kroppen och det är det som vi lutar oss mot i de olika effekter som vi utforskar i våra indikationer i patienter. Så där vi är nu så har vi alltså en väldigt spännande pipeline där vi då försöker ta tillvara på de här möjligheterna som en molekyl som sevuparin har, det vill säga som vi kan dosera i patienter, komma åt viktiga effekter som är unika utan att för den skull ha problem med de risker som ett heparin skulle ha. Det vill säga blodförtunning som innebär en risk för blödning. Och det här att vi då kunnat utveckla en portfölj gör ju att vi kan tillhandahålla en riskspridning bland våra projekt. De här projekten har olika karaktär, de använder sig av olika endpoints och har olika utvecklingstid. Vilket gör att man kan på ett annat sätt adressera utvecklingsvägen genom den här diversifieringen. Och det ökar ju då möjligheterna att komma fram till en indikation som då går att marknadsföra. Jag ska poängtera då att det här studien som pågår i svår malaria, den pågår ju då i Kenya och vi har nyligen öppnat ett sajt också i Zambia. Och det är svår malaria, vilket är den formen som är mest dödlig. Det drabbar mest små barn. Och det är alltså fortfarande en pågående studie och det är ett samarbete med Imperial College i London och det finansieras av Wellcome. Så om vi tittar då på den här potentialen lite mer i detalj så är det ju välkänt ändå att sepsis är fortfarande ett väldigt stort problem där själva kärnfrågan
är den att det finns inga specifikt godkända preparat mot sepsis. Man har akutomhändertagande, intensivvårdsomhändertagande där man försöker kompensera för den dåliga situation som patienten hamnar i när sepsis utvecklas. Det är väldigt stor indikation. Ungefär 50 miljoner fall per år. 11 miljoner dödsfall. De svåra formerna har fortfarande en 30-procentig dödlighet. Och det är här som vi tror att vi kan se skillnaden mellan att ha ett generellt intensivvårdsomhändertagande och att ha en specifik effekt som specifikt då tar hand om reaktionen vid sepsis. Så här finns en möjlighet att förbättra situationen som då inte är så bra idag. Det är väldigt viktigt att vi känner till, jag försöker ta tillfället i akt att informera om sepsis. Det är fortfarande ett väldigt stort fast dolt problem. Det gör förstås att människor kommer för sent till sjukvården. Så att jag uppmanar alla att ta reda på lite mer om sepsis och att titta till exempel på det som Sepsis Alliance gör, deras informationsmaterial. September är Sepsis Alliance månad eller sepsismånaden. Och i september så finns även då den här sepsisdagen som kommer framöver här. Och i samband med dem så finns också väldigt mycket bra informationsmaterial som jag uppmanar alla att ta del av. Så att kännedomen om det här svåra tillståndet blir bättre. Om vi tittar på våra andra då, den här med mera nytillagda indikationen, anemi vid kronisk sjukdom. Då kan man säga att anemi är också ett väldigt stort problem, men här riktar vi in oss på ett problem som där man har en lite svårare typ av anemi som då uppkommer vid olika kroniska inflammationstillstånd där kroppen inte kan tillgodogöra sig det järn som finns i kroppen och då utvecklar man en anemi. Och en av de indikationerna som vi kanske inriktar oss mot mest då är kronisk njursjukdom. Där vi tidigare har skickat in ett patent som gäller både den här typen av anemi och i samband med njursjukdom. Och där kan vi se att det är en väldigt hög prevalens av anemi, 15%. Och i ett land som USA så motsvarar det här en patientgrupp kronisk njursjukdom med anemi på ungefär 5 miljoner. Och vi ska titta lite närmare på hur vad som ligger bakom de effekter som gör att vi ser en möjlighet framåt i den här indikationen. Och vad gäller malaria då, så kan vi säga att det är en sjukdom som drabbar mellan 200-300 miljoner människor varje år. Där dödligheten är fortfarande väldigt hög. Närmare en miljon per år, 600 000 per år. Och där den stora majoriteten av den här gruppen är barn. Och där kan vi se att vårt fokus är precis det här, det akuta omhändertagandet av barn med svår malaria som då utgör den största risken för att dö. Nu hoppar vi tillbaka då, för nu har vi gått igenom möjligheterna i portföljen. Men om vi då tittar på snabbt, vad är det då för effekter, vad är det för grunden då för vetenskap som ligger bakom det här? Och vad gäller våra effekter, det som vi har sett med sevuparin i systeminflammation, så kan vi titta på dels det här prekliniska data som jag försöker sammanfatta här. Där vi tittar på till vänster så har vi genomskärning av ett blodkärl. Till vänster i blodkärlet så ser det en normal situation och går vi till höger i blodkärlet så ser man en aktivering som motsvarar den som man ser vid sepsis. Man får en överdriven inflammationsreaktion. Och då händer det saker med de här cellerna som ser ut som tegelstenar här, endotelet. Det börjar tappa sin integritet, det börjar bli utrymmen mellan cellerna. De håller inte ihop lika bra, de börjar suddas ut, de börjar dö. Och det är det här som då händer när sepsisen övergår till värre, i sin värre fas där man förlorar blodtrycket, där organen slutar fungera. Och vi tror att precis i det här läget så kan sevuparin påverka vita blodkroppar och endotelet tillsammans på ett sätt som gör att man kan bryta det här förloppet. Och då har vi då till höger kan man se olika experimentsituationer där vi har dels då i mänskliga celler där de här gröna högst upp motverkat öppningen mellan cellerna, de här blodkärlcellerna.
med sevuparin längst ute till höger. Eller i mitten, i de här mittenkolumnerna där vi ser att svullnaden, den högsta kolumnen i mitten i möss som har blivit utsatta för en sepsislik situation, den svullnaden kan utebli om man samtidigt ger sevuparin. Och där har vi ju faktiskt testat nu i, så kom ihåg när vi går då till från den här prekliniska modellen till människor, så effekterna ligger på vita blodkroppar och på lungorna och lungsvullnad. Och då när vi tittar på de effekterna där vi har orsakat en liknande reaktion med LPS i friska frivilliga, så får man en övergående sepsislik situation, en endotoxemi. Och ifrån den studien så kan vi då se att från vänster vi får en ökning, vi påverkar de vita blodkropparna. Här visar jag några exempel då att vid högsta dosen så får vi en större mobilisering av vita blodkroppar och vi får en större mobilisering och en minskning av den här sänkningen av lymfocyter. Två viktiga typer av vita blodkroppar vid den här reaktionen. Och det här tror vi visar på just det vi har sett då i den prekliniska studien, att vi kan modulera immunsvaret. Vi kan minska den paralys av immunförsvaret som blir under sepsis. Där framförallt till exempel lymfocyternas nivåer kan vara väldigt viktiga i det tidiga skedet. Samtidigt då, så under samma tidsförlopp så ser vi också en tydlig signal på den högsta dosen. Vi ser ett dosberoende på sevuparin där den röda dosen då tydligt sänker andningsfrekvensen som annars ökar när de här personerna får den här övergående reaktionen. Det är som en kompensation. Andningen påverkas men sevuparinet bidrar till att andningen inte påverkas i samma utsträckning. Så det kan vi ta med oss. Vita blodkroppar, lungor. Det stämmer ihop ganska bra och just nu håller vi på att titta på hur ska vi kunna använda de här data på bästa sätt för att adressera en tydlig patientpopulation. När vi tittar då på hur fungerar sepsis, det här diagrammet försöker beskriva från höger till vänster en sepsispatient, en patient med sepsisresa genom från akuten och till en antingen förbättrad eller förvärrad situation. Och som vi ser det då så finns det redan tidigt indikationer med påverkad andning, med påverkade vita blodkroppar där man kan identifiera, vi har möjligheter nu tror vi att kunna identifiera en patientpopulation som vi kan identifiera tidigt. För det är klart att om man går för långt till höger så får man ju en uppförsbacke som är ganska svår där patienten redan kanske har hamnat i respirator. Så en sak som vi överväger väldigt noga, det är hur tidigt skulle vi kunna identifiera en patientpopulation att komma in i. Samtidigt som man förstås måste ta hänsyn till att ett sepsispreparat ska ju helst kunna fungera under hela resan. Men vi tror att ju tidigare man kan komma in, desto bättre är det. En liten kommentar är att ganska många av de här tidiga sepsiskriterierna som man tittar på är relaterade till andning, till exempel det här som står News 2 där ungefär 50% utav den bedömningen när man tittar på patientens olika symptom handlar om andning och syresättning. Så det är en väldigt central del. Nu byter vi spår och tittar på anemiindikationen. Och ni kanske kommer ihåg då att jag nämnde det här hormonet hepcidin och en av de viktigaste aktörerna för att reglera järn och tillgången till järn som är väldigt centralt för blodvärdet eller hemoglobinhalten i blodet som i sin tur då är den markör man använder för att se om man har anemi eller inte. Om hemoglobinet är lågt, då har man anemi. Och om hepcidinet är högt, då får man inte tillräckligt med, då finns en risk att man inte kan tillgodogöra sig järn även om det finns i cellerna i kroppen. Och man tar inte upp järn och det är det här som problemet då vid kronisk sjukdom i vissa fall, att trots att det finns tillgång på järn så är hepcidinet felreglerat och högt och då är det väldigt svårt att sänka det. Då kan vi se att det här är speciellt viktigt vid kronisk njursjukdom
och några andra kroniska inflammationssjukdomar. Och det här ligger bakom, den höga hepcidinnivån brukar anses ligga bakom till exempel varför man inte svarar på gängse anemibehandlingar. För att även om man då så att säga driver på systemet att skapa hemoglobin och att öka röda blodkropparna, om inte de kan få järn samtidigt så hjälper inte så att säga den ökade driven att driva röda blodkroppssyntesen på samma sätt. Så att man tror att hepcidin ligger bakom en resistens till exempel vid kronisk njursjukdom mot standardbehandling för anemi. Anemin bidrar till i de här tillstånden ökad morbiditet, ökad livskvalitetsförsämring men också ökad förekomst utav andra sjukdomar som leder till en tidigare lidande, till exempel hjärt- och kärlsjukdom och så vidare. Just nu finns inte på marknaden några specifika hepcidinsänkande mediciner och det är ganska svårt att identifiera, har visat sig, man har försökt, det är ganska svårt att identifiera säkra hepcidinsänkande mediciner. Men, och det, där placerar vi oss ju väldigt bra för vi vet redan att vi är en säker medicin så långt vi har testat det i ganska omfattande kliniska material och vi har en väldigt kraftig sänkande effekt på hepcidinet. Och om vi tittar lite snabbt på de data så här är ju en del grafer men uppe till vänster så ser ni olika grafer där man dels har cellinjer och utgår från en viss baslinjenivå av hepcidin och så ger man två olika kombinationer, två olika koncentrationer sevuparin och vi kan nästan då trycka ner nivån totalt av hepcidin i de här cellinjerna. Till höger i grafen där, då har vi lagt till ett hormon som heter BMP som är det som driver hepcidinuttrycket. Och trots att vi då driver det väldigt hårt så funkar sevuparin på att hålla kvar nivån hepcidin nere. Så både vid passiv och aktiva tillstånd i cellinjer så ser vi att sevuparin kan undertrycka hepcidin. Nere till vänster så ser vi motsvarande effekt i en mus eller i möss. Och nere till höger hur det ser ut i friska frivilliga. En dos sevuparin trycker ner koncentrationen hepcidin i uppemot 48 timmar innan den kommer upp i normal nivå. Så det var en mycket specifik och stor effekt på hepcidinet. Och det här är ju förstås en väldigt häftig möjlighet. Jag ska passa på att säga att det här är ju resultatet av forskning som vi har bedrivit tillsammans med en akademisk grupp i Brescia, i universitetet i Brescia, sedan ungefär 2018. Och att vi kan då så att säga introducera det här området, det har att göra med att vi har kommit till ett läge där vi kan publicera de här data, där vi kan skicka in patent och så vidare. Och på det sättet kan vi då öppna upp en ny indikation. Och vi har inte pratat så mycket tidigare om vad det som är, ligger bakom då varför sevuparin kan fungera vid svår malaria. Och det här, om ni kommer ihåg de ökade vita blodkroppar, mer tillgängliga vita blodkroppar som vi såg i den här reaktionen i människa som då hade fått en sorts sepsisreaktion. Så kan en del av den reaktionen handla om att man också hindrar vita blodkroppar från att fastna i blodkärlen. Och det liknar lite den effekt vi ser och har sett i prekliniken och i människa faktiskt i våra tidiga studier i malaria. Som inte är svår malaria, mild malaria. Att sevuparin kan mobilisera, hindra att smittade, parasitsmittade röda blodkroppar fastnar i blodkärlen. För det är det här som gör att de utvecklar det här svår malaria sepsisliknande tillståndet som kan leda till döden så snabbt inom de första 24 timmarna. Och det häftiga är då, som vi ser nere till vänster, att vanliga antimalaria mediciner, de förmår inte sätta in i tid, sin effekt i tid. Det är den blåa kurvan här nere till vänster. Medan vi vet att sevuparins effekt kommer inom en timme. Så vi har ett fönster där ett tilläggseffekt av sevuparin i det akuta
i det akuta läget skulle kunna innebära en viktig första insats, en första responsinsats för de här patienterna när de kommer in. Och det är precis det här som vi har börjat utvärdera nu i vår studie i Afrika. Samtidigt så kan man också säga att den här andra sidan på myntet av den här effekten att lösa upp aggregat med smittade blodkroppar gör också den effekten gör också att de röda blodkroppar som spricker som innehåller parasiter som ska smitta nya i det läget när de ska smitta nya blodkroppar inne i blodet då har vi sett att sevuparin hindrar infekterandet av nya röda blodkroppar i blodbanan. Så egentligen då så tycker jag vi kan landa på den här sidan mot slutet där jag tycker att man kan ställa sig frågan då varför man ska investera i oss. Och jag kommer tillbaka till det att vi har ett väldigt erfaret och bra team som har arbetat med bolaget länge. Och tillsammans med det så kan vi liksom effektivt adressera de stora medicinska behov som vi sätter ut efter i våra indikationer i vår portfölj. Vi kan nu alltså erbjuda också en breddning av vår portfölj som gör att man har en ökad flexibilitet, en ökad värdepotential och en diversifierad risk i portföljen. Jag återkommer till det att sevuparin är välkänt. Vi har gjort våra regulatoriska toxpaket för att adressera det mesta i våra indikationer. Det vill säga att vi har en kort väg in i patienter. Den här portföljen består nu utav ett antal projekt som enbart är i klinik. Pågående fas 1 i svår malaria och vi står inför fas 2a både i anemi och i sepsis. De här indikationerna som vi ser har en stark uppsida med stark kommersiell potential och då flera skott på mål samtidigt. Vi har starka och bra och erfarna ägare. Och dessutom, tack vare arbetet, det aktiva arbetet med portföljen, så har vi också kunnat arbeta för att förstärka vårt IP-skydd. Och där rundar vi av helt enkelt. Ja, inte lite frågor ska du få, tänkte jag. Ja, men jag menar med min presentation. Du har ju presenterat lite tre spår. Ja. Och jag tänkte också dela upp mina frågor enligt det schemat också. Så att om vi börjar med sepsis. Ni har ju goda resultat, fas 1-2b i ryggen, så ni ska planera vidare. Hur tänker ni att välja patientgrupp? Hur går den tankeprocessen till? Och vad är skillnaden mot att gå i tidigare processen i sepsis eller senare? Ja, alltså det är ju väldigt bra frågor. Och vi arbetar ju med experter för att liksom titta på data. Vi har ett bra scientific advisory grupp som vi använder oss utav. Vi får också väldigt mycket intresse från olika från experthåll runt om i världen när jag är ute och pratar på olika möten som spontant bidrar med tankar. Därför att man ser att den här effekterna som vi har sett, som vi har visat på är liksom nya. De visar på effekter som man kanske inte riktigt har sett tidigare. En balanserad effekt i en systeminflammation som inte onyanserat bara hämmar eller ökar immunförsvaret utan har förmågan att balansera. Så att vi konsulterar ju förstås brett om det. Och tittar ju då på antingen att gå in tidigt där man då behöver hitta en bra definition på en tidig grupp. Jag menar, ett av problemen med sepsis är ju att veta att det är sepsis. Och där måste man då hitta en definition som då kommer nära nog för att man då ska kunna se de effekter man vill se i tidigt i processen. Och på det sättet så skulle vi nog, där vi är idag, så skulle man ju kunna tänka sig att rikta in sig på de som redan tidigt har en stressad andning, till exempel. För att om man tidigt kan förbättra den processen innan
patienten hamnar i ett läge där man måste hjälpa andningen i en respirator, då har man ju så att säga, en hel del av förloppet att studera det och se den förbättringen. Man kan också mäta hur många som hamnar i respirator och inte om man börjar i tid. Om man tittar på det här sena sepsis och septisk chock, då är det förstås en väldigt angelägen indikation. Men som jag nämnde då, så problemet där är ju förstås att det har gått ganska långt redan. Så utifrån studietekniska perspektiv så patienterna själva inte medvetna eller förmår inte ge tillstånd till klinisk prövning. Vilket gör att studierna blir ganska svåra att bedriva eftersom man måste luta sig på anhöriga för att få tillstånd att bedriva prövningen. Och det är tidskrävande och mycket resurskrävande. Och när man väl då kommer in i patienterna så ska man i praktiken backa ett förlopp som har kommit ganska långt ner. Där organ redan har börjat svikta. Vilket ju förstås är väldigt svårt än att befinna sig, mycket svårare än att befinna sig i situationen där man då förebygger en allvarlig utveckling. Om man kommer in i tid. Mm. Så att det korta svaret på din fråga är att går man tidigt så måste man definiera en patientgrupp som motsvarar de effekterna som drogen kan förmodas ha. Går man väldigt sent så har man utmaningar i form att dels bedriva studierna, dels göra nytta. Precis som du sa, det blir lite av en uppförsbacke. Och om vi byter spår nu till anemi vid kronisk njursjukdom då. Du har nämnt att ni planerar fas 2A och då ser ju processen där lite annorlunda. Ja. Man skulle kunna tänka sig att varför börjar inte ni med fas 1? Ja. Hur ser den processen ut för sevoparin där? Ja, alltså vi behöver inte börja i fas 1. Vi kan börja i patienter på en gång här. Och det hade vi förstås kunnat göra i sepsis också. I det läget så har vi ju den här frågan om tidigt och sent bland annat som vi behöver adressera. När man startar i det fallet vi hade på sepsis. När vi pratar om sepsis så i de friska filverna så ger vi en dos av någonting som kallas för LPS som startar en reaktion som är övergående. Vi har kontroll på när det börjar och då kan vi se vad har vi för bevekelsegrunder till hur vi kan gå in i patienter. Intressanta med anemi är att det inte är så väldigt mycket kliniska symptom vi pratar om här utan man mäter ju en väldigt stark biomarkör. Man mäter hemoglobin. Och problemet som patienterna har som man tar in är att de har lågt hemoglobin. Och då kan vi mäta förstås dels då det här hepcidinet. Det kan vi göra tidigt i patienter. Man tar in patienter som har högt hepcidin, lågt hemoglobin och är njursjuka. Och där har man en väldigt hårda markörer som vi kan mäta på en gång. Och så att säga, vi har redan visat det i fas 1. Att vi kan sänka hepcidin. Då behöver vi ju för att kunna se att det då så att säga övergår i en förbättrad hemoglobinhalt, då måste vi ha patienter som samtidigt har lågt hemoglobin. Så att därför hamnar vi direkt i patienter där. Mm. Och till det tredje och sista spåret innan vi avslutar då. Malaria och SevoSmart-studien som du pratade om, du nämnde den och förklarade lite. Hur långt har de kommit och vad är nästa steg i projektet? De har kommit en bra bit in i den här första fas 1-studien och man vill då förbättra rekryteringen genom att ta in ett site i Zambia. Skillnaden mellan sitet i Kenya och ett site i Zambia är att Kenya-sitet är säsongsburet, alltså regnperioderna styr patientflödet. Medan i Zambia så har man ett ständigt flöde utav malaria. Patienter av den här typen som vi tittar på. Och här bedriver vi, den här forskningen bedriver ju då lite på avstånd. Det vill säga vi har kommersiella rättigheter och vi hjälper med att tillhandahålla drog. Och vi förstås samarbetar så mycket som det behövs. Och som är önskvärt från deras sida. Men i och med att det är Imperial College som är sponsor så har man ju också gått med på att de driver studien, så att säga. Och när fas 1-studien är klar, då finns det planer redan för en fas 2-studie som då också har lagts upp utav den här gruppen på Imperial College som leds utav Kath Maitland.
då har sitt säte. Hon bor och arbetar där i Kilifi i Kenya, där då är, som är ena studiesajten. Det är mycket som händer i samtliga tre spåren. Ja, det är det. Vi ser fram emot att följa er utveckling i samtliga tre. Och tack så mycket för att du kom hit, John. Tack så mycket till er som har tittat. Och med det här så avslutar vi vår healthcare-dag här på Penser Bank. Vi tackar er alla som har kommit hit och som har tittat på live på YouTube.